Det här är P3 Sveriges Radio. Jag har ju alltid betraktat så ärriga varulvar i randiga kläder. Va? Det är ungefär allmänhetens uppfattning om fången. Hungerstrejken bland internerna på fångvårdsanstalterna har idag spridit sig ytterligare och sammanlagt berörs nu. Den 22 oktober 1970 slutar ett 20-tal fångar på Österåkeranstalten att äta. Det är början på ett historiskt fånguppror. 30 anstalter och över 2600 fångar anslöt sig. Och från KRUM, Riksförbundet för kriminalvårdens humanisering, säger man att aktionen ser ut att bli i det närmaste total. Fångar på fängelse efter fängelse sluter upp i hungerstrejken. Kriminalvårdsstyrelsen var hårt pressad, regeringen var pressad och det var en världsnyhet. Det är första gången som fångar organiserar sig. Men de är inte ensamma. Bort med specialavdelning typ Kumla. De har starkt stöd i samhällsopinionen och i massmedia. Det är så pass då i tiden viktigt att fångarna får komma till tals med samhället och de som har makten nu. Slopa straffet i straffet. Slopa disciplinvedergällningen och motionsgymnastik för alla fångar. Det var bra! Utanför murarna, i Sverige och världen, härjar en 68-generation som ifrågasätter auktoriteten, kräver samhällsförändring och som ser fångarnas kamp som en fråga om demokrati och rättvisa. Strejken utvecklade sig till den massivaste solidaritetsaktionen i svensk fångvårdshistoria. Också KRUM solidariserar sig med fångarna på olika sätt. Åtminstone ett par gånger kastade internerna ner meddelanden till folk på gatan nedanför. Då det långhåriga och tatuerade trasproletariatets barn, sida vid sida om de radikala akademikerungarna. Och maktens kostymklädda män tvingas till förhandlingsbordet. Ibland så tror jag att vid den tidpunkten så var allt möjligt. Det verkar ju så. På Österåkeranstalten fortsätter förhandlingarna mellan internerna och kriminalvårdsstyrelsen. Överläggningarna väntas. Efter 7 dagars hungerstrejk har fångarna fått igenom alla sina krav. En unik händelse som skulle få stora konsekvenser för kriminalvårdens utformning hädanefter. Dessa fångar, samhällets avskum i princip, kunde sitta ner vid ett förhandlingsbord och ställa krav. Det var en unik händelse. Jag hade ju fått ett uppdrag av generaldirektören då att se till att det blir lugnt på anstalten och att strejkerna upphör. Släpp fångarna loss, det är vår. Var människa i sin själ i grunden vill så väl. Du lyssnar på P3 Dokumentär om fångupproret 1970. Jag heter Emma Janke. Det är ju fler och fler fångar som beredda att träda fram med namn och allting. Jag anser inte att vi har någonting att dölja. Om vi är med och formulerar krav så måste vi också visa oss. Det är jävligt enkelt. Ju mer taskigt man behandlar en människa i ett fängelse, ju farligare blir han ju. Han ska ut någon gång. Harry Mjäkalina är bankrånaren som skulle komma att bli en nyckelperson i fångupproret 1970. Men han börjar sin bana inom fångvården redan ett decennium tidigare. Att klumpa ihop då flera hundra människor i små jävla cementbyggnader som har samma problem alla personerna då, de är brottslingar och narkomaner, gör det ju svårare att lägga av med sin brottslighet och sin narkomani. Harry har, precis som många andra som sitter i de överfulla fängelserna vid den här tiden, en knepig barndom i bagaget. Han är narkoman och återfallsförbrytare. Jag fick 2 år första gången fängelse. 2 år andra gången fängelse. 3:e gången fick jag 6,5 år fängelse. För då hade jag börjat råna istället för att göra inbrott. Jag rymde efter 2 år. Då förändrades det straffet till 4 års internering. Sen fick jag 4 års internering en gång till för nya bankrån. Sen fick jag 3 år för förberedelse till bankrån. Sen fick jag 2 år för förberedelse till bankrån.
Många av de fängelser där Harry avtjänar sina straff på 60-talet är från mitten av 1800-talet och har ett bäst föredatum som är passerat för länge sedan. Det var väldigt reglerat fängelset på den tiden. Långholmen var ett stort fängelse. Vi var väl 600 fångar där. Där fanns såna här gemkorridorer med kanske 20 små bås. Utan fönster eller någonting, det var bara en säng. Sen kom man precis in bredvid så att man kunde gå. Det fanns ett litet bord också. Och sen var det en stor gallergrind, ingenting annat. Inga fönster eller någonting. När jag nu ska beskriva reformarbetet inom fångvården vill jag först erinra om... Vi hör justitieminister Herman Zetterberg i en riksdagsdebatt om fångvården från 1954. Syftet med den nya lagen var att bryta med de gamla stela formerna och att komma bort från den isolering och overksamhet som hade en nedbrytande och förslöande effekt på de intagna. Efter kriget börjar Sverige att förändra kriminalvården mot en humanare syn på fången, och landet ligger i framkant i världen. Det fanns en stor, viktig reform, 1946 års verkställighetslag. 1970 skulle Gunnar Engström komma att bli chef för fängelset Hall, rekryterad för att stävja upproret bland fångarna. Men han börjar inom fångvården redan i slutet på 50-talet. Man formulerade exakt så här att intagen ska behandlas med fasthet och allvar och med aktning för sitt människovärde. Och det var en formulering som var inget annat land förmodligen hade formulerat. Och bakgrunden, det var kunskapen om Hitlers barbari. Men trots att lagen är progressiv är i slutet av 50-talet en lång väg till en human kriminalvård också i Sverige. 1959 när jag var vårdare på anstalten, jag satt där på nattetid och sen så trodde jag att alla var inlåsta. Och jag satt där med ryggen emot för jag skulle in på socialinstitutet, så jag höll på att förbereda. Det kunde man göra på nattetid. Klockan 12 på natten så kom en stor... välbyggd kille. Jag var ju lika gammal som han. Och jag hör det och jag känner liksom... jag fryser och så vänder jag mig och så ser jag den där stora killen. Så kommer han och så här, kan du inte låsa dörren? Jag kan inte sova. Han var inlåst. Han har varit inlåst. Han kunde inte sova för dörren var olåst. Jag tänker, vet du, hur mycket de har varit inlåsta. Många... även unga fångar och de som sitter inne för småbrott har suttit mer inne än de varit ute. Och många är institutionsskadade och har svårt att klara ett liv utanför murarna. Fångvården präglas av förvaring, inlåsning och stigmatisering. Rester från 1800-talet. Cellen saknar fönster. Golvytan kan vi väl uppskatta till en 3,5 kvadratmeter. Väggarna är nakna, grönsmutsiga. Det var ju också konstruerat så att bottnarna var så att säga försedda med nät. Så man kunde se nerifrån översta våningen ända ner till bottenplanet. Och det var ju naturligtvis personalbesparande också. Ja, det här är alltså ert tillfälliga hem. Ja, att bo i sån här, jag vet inte vad jag ska kalla, hundkoja kanske, närmast. Man får ju aldrig lugn och ro. Det är ju spring i korridoren utanför här. Så det går ju inte, man kan inte... sammanfattas sig så långt som man kan läsa en kvällstidning en gång. Nyköping, Uppsala, Luleå, Umeå, Gävle. Alltså överhuvudtaget då anstalter som tillkom under då andra hälften av 1800-talet. Och de anstalterna kom att användas fram till mitten av 1970-talet. Bristande resurser och ökad brottslighet har samverkat till den nu närmast krisartade situationen. Österåker ersatte ju gamla Långholmens centralfängelse. Ann-Britt Grynevald skulle så småningom göra en lång karriär inom kriminalvården, bland annat som chef på Österåkeranstalten. Men i slutet av 60-talet anställs hon som behandlingsassistent på det nyöppnade fängelset, som byggts mitt i en brytningstid. Långholmen var ju från mitten av 1800-talet och otroligt nerslitet och mörkt och opraktiskt. Svårjobbat, svårkontrollerat. Det var ju helt otidsenligt. Medan Österåker var ju då en systeranstalt i Kumla som hade öppnat några år tidigare. Men fortfarande var det en väldigt sluten miljö.
Och anstalten kom till precis i någon sorts brytpunkt mellan det här att ha väldigt små isolerade avdelningar, små grupper av fångar och till att ha större öppenhet. Alltså det hängde med en massa gammal kriminalvård när man flyttade över till Österåker från Långholmen. Små rastgårdar, såna här trekantiga, det kallades tårtbitar, man gick in genom en dörr. Sen var det murar, så man såg ju aldrig några andra fångar som var ute och promenerade. Man såg bara sig själv och sin egen skugga. Sen kunde man skrika till varandra lite. I slutet på 60-talet stängs flera cellfängelser, däribland Långholmen, där Harry suttit i omgångar. Parallellt öppnar säkerhetsfängelset Kumla och sedan också Österåker. Och när Harry hamnar där tycker han att klimatet är ännu hårdare än tidigare. Fängelserna var skadliga. De skapade kriminalitet. Det var som att förbryta skolor. Men det var mera så var det ställen där man krossade människor. Samtidigt, utanför murarna, har en ung, radikal generation börjat göra uppror mot det man uppfattar som en orättvis världsordning. I Frankrike hämtar man nu andan efter den svåraste kravallnatten hittills. Ett uppror som snart också ska sprida sig över murarna och in på fängelserna. Känner man sig jävligt förtryckt och dessutom ser sina polare bli förtryckta eller hela fångkollektivet vara utsatt för ett taskigt bevakningssystem med en jävligt skadlig påverkan, isolering, tvångsarbete. –60-talets slut och 70-talets början är en turbulent tid i Sverige och i världen. –Come gather around people wherever you roam and admit that the world... –Den unga radikala 68-generationen vill krossa auktoriteter och förändra världen. –Nationellt oberoende åt Vietnams folk. Vi har riktat kritik mot USAs krig. Det ska ske genom att man solidariserar sig med världens alla förtryckta folk. Man demonstrerar och agiterar. Det sker av medkänsla med Vietnams plågade folk. 180 voitures gisant sur la chaussée. I Frankrike demonstrerar tusentals studenter i det som kom att kallas majrevolten 1968. När mörkret sänkte sig över Paris för en dryg timme sedan var det över ett Paris som levt i högspänning hela dagen, men som tycktes gå mot en natt utan nya uppgörelser mellan studenter som kastar sten. Och studenter och unga radikaler över hela världen engagerar sig i solidaritetsrörelsen. Conseil de discipline à la Sorbonne. La manifestation organisée par l'UNEF s'amplifie. I Sverige ockuperar man kårhus och bränner BH:ar. Som ska stanna kvar här i natt och som kan bidra med lite pengar för att köpa mat. Och överallt ordnas manifestationer mot kommersialism och mot klassamhället. Festen skulle vara gratis och vända sig till alla människor. Det är i detta gytter av engagemang för rättvisa och för samhällets allra mest utsatta som KRUM, Riksförbundet för kriminalvårdens humanisering, växer fram. KRUM blev en del av det radikala 60-talet och väldigt många studenter kom att engagera sig i KRUM. Stig Edling skulle senare få en nyckelroll i fångupproret hösten 1970. Men 1968 läser han juridik, en passande utbildning för en pojke uppväxt i ett borgerligt hem. På straffrättskursen går studenterna på studiebesök på fängelset Hall. Då kom man dit och tittade på paperna i buren ungefär. Det var väl mitt första möte. Samtidigt var det en skrämmande miljö. Så då såg man ju dem som väldigt konstiga och farliga personer. Liksom många andra juriststudenter vid den här tiden får Stig Edling upp ögonen för KRUM. Han tycker att deras radikala metoder att besöka fångar i fängelserna, diskutera med dem och bli deras vänner verkar spännande. När jag mötte dem som krummare sen så såg jag dem som personer som du och jag. Man ändrade fokus och såg att det var smarta, intelligenta, ledsna, glada. Och man förstod att även om de hade begått ett allvarligt brott så var de ju egentligen människor av kött och blod som hade råkat illa ut bara. Så att det var väl... den första stora omtumlande intrycket kan jag säga. Att det var inte några apor i bur utan det var faktiskt vanliga människor. Torsten Eriksson är sedan 1960 chef för Kriminalvårdsstyrelsen.
och blev ofta angripen av politiker och debattörer som tyckte att samhället daltar med brottslingarna. KRUM blir en opinionsbildande organisation som snabbt kastar sig in i debatten med Kriminalvårdsstyrelsen och som får kriminalvårdsfrågorna högt upp på den politiska dagordningen. Inte sällan med draghjälp av massmedia. Men på senare tid, framförallt efter framväxten av KRUM, så har Torsten Eriksson ideligen angripits ifrån motsatt håll, så att säga. 60-talet höll ju på att radikaliseras och många blev ju allmänpolitiserade, Vietnamkriget och allt det där. Men det var många som på något sätt var mera socialt engagerade, och för dem blev det väldigt naturligt att de engagerade sig i KRUM. KRUM bildades ju 1966 för att då var det några som var inne på något svenskt fängelse, Långholmen tror jag det var, och upptäckte att det kändes som ett 1800-tal. Och man startade drog igång en KRUM-riksdag i Jämtland och samlade för första gången ett stort antal fångar som då efter mycket om och men fick permission för att bevista den här tjuvriksdagen, som den kallades. De ordnade en tjuvriksdag. Vi hör Torsten Eriksson, fångvårdens högsta höns under hela 60-talet. Han har länge drivit arbetslinjen och kommer ganska snabbt på dålig fot med krummarna. Något som så småningom ska få konsekvenser för hans fortsatta karriär. Men om det vet han ingenting när han sitter i ett telefonväkteri 1969 i Sveriges Radio. Något slags svärmeri för brottslighet och brottslingar som jag fann vara mycket motbjudande. KRUM har snart ett 30-tal lokalföreningar och man drar tusentals besökare när man ordnar hearings och debatter där fångar på permis sitter i panelen. Hallå, Torsten Eriksson. Ja, det är Hans Nestius. Ja, det hör jag, ja. God dag. God dag, god dag. Hur känns det idag då efter det stora slaget igår? Jo, ja, det känns väl skapligt. Lite trött efter det här arrangemanget bara. Jo. Jag hade... Kriminalvårdsstyrelsen blir tvungna att ta debatten. Sten Heckscher, Gunilla Thorgren, Henrik Tam, Per Garton och Hans Nestius är några av dem som engagerar sig i KRUM. Kriminalvårdsstyrelsen inte ville vara representerade på tjuvriksdagen för 3 år sedan, som du lite felaktigt sa. Vad KRUM gjorde då till att börja med, det var att organisera samtalsgrupper. Man började diskutera samhällsfrågor och fångarna fick liksom en chans att kanalisera sin vånda, hur det var att sitta i ett fängelse. Och det blev liksom på något sätt mer och mer politiserat in i de där samtalsgrupperna. Och det väckte då ett motstånd mot förhållanden in på fängelserna. Det var ju väldigt primitivt. Det var ju på något sätt som att tiden hade stått still från det att de här gamla 1800-talsfängelserna hade byggts. Och miljön var 1800-talsmässig. Behandlingen var 1800-talsmässig. Primitiv. Mycket isolering, hårda tag och oerhörda spänningar mellan fångar och fångvaktare. I KRUM möts välutbildad ungdom, inte sällan med borgerlig bakgrund, och trasproletariatets barn. En aldrig tidigare skådad mix. Och nu myntas begreppen teoretiker och praktiker. Teoretikerna är de utanför murarna som engagerar sig. Och praktikerna är de med erfarenhet av kriminalvården. Det ska snart visa sig vara ett kraftfullt samarbete i tidens debattklimat. När vi kom in då så växte motståndet. De fick impulser utifrån och kände att de kanske kunde göra någonting. Du som var på andra sidan, förstod ni vad det var som höll på att hända? Ja, KRUM heter Riksförbundet för kriminalvårdens humanisering. Och det förstår man ju liksom, humanisering och kriminalvård. Om man slår ihop de två begreppen så förstod man att det var något som kunde vara bra för fångar. Som kanske skulle hjälpa oss att göra fängelset mindre skadligt då. Du lyssnar på P3 Dokumentär om fångupproret 1970. Nej, jag vet inte om vi brydde oss särskilt mycket om KRUM i början. Det var bara nya människor som dök upp lite grann. Ibland så kom det ett par tre stycken och hade en liten samtalsgrupp på Långholmen och... Några gick dit, jag gick dit kanske någon gång. Harry Mjäkalina, som under 60-talet sitter på Långholmens fängelse i flera omgångar, stöter på KRUM i samtalsgrupper. Det hade inte så stor betydelse på fängelserna då. Sen då?
Ja, sen när de hade byggt Kumla och Österåker och vi ville placera det där istället för på Långholmen, då insåg vi att nu är det kört, nu kommer det att bli jävligt hårt. De gamla 1800-talsfängelserna ska stängas för att de gått ur tiden. Men fångarna fruktar att säkerhetstänkandet som parallellt är på intåg inte kommer att förenkla för fångarna, utan göra tillvaron ännu hårdare. Kumla var den första nya fängelset. Då blev det en klar försämring. Långholmen var ett stort fängelse. Vi var väl 600 fångar där. Men på morgonen så öppnades alla dörrar på alla avdelningar. Första botten, andra botten, tredje botten. Och sen gick man till fängelsefabrikerna. Om jag ville så kunde jag röra mig fritt inom hela jävla Långholmen. Där fanns ju allting. Ville jag ha en kvarter så sa jag bara till en polare på morgonen. Du fixade en kvart till mig, det skulle jag visst, då fick jag dem. Och i början så rökte vi hasch helt fritt alltså. Ingen begrep av plitarna, alltså vakterna, vad det var för någonting. Som vi rökte, de tyckte att det bara var skojigt. Och att vi var lite löjliga som skrattade och fnittrade och höll på. Man fick nästan allt utom tjejer på Långholmen. Det var väldigt fritt på det sättet. Jag kunde umgås med kanske 300 andra fångar. Men på Österåker och på Kumla framförallt, där var det avdelningar som inte var större än 14 eller 20 celler. Då kan man bara umgås med de 14 som sitter där. Inte med 200 andra fångar. Och man kunde definitivt inte beställa någon kvartet på kvällen. Man har i blindo, alltså i ren hysteri, öppnat en sån här specialavdelning här, och tendensen är den att Sveriges fångvård ska ersättas med sådana avdelningar. Måste finnas ett maktmedel från samhällets sida. Vi hör generaldirektören Torsten Eriksson igen. Men är det riktigt att kalla det här maktmedlet då för vård? Nej, vård kallas det heller inte. Det kallas för straff eller påföljd. Är det frågan om liv nu? Så jag började grina igår när jag kom upp ner från den där avdelningen. Och hans meningsmotståndare, en 40 år yngre Harry Mjäkalina. Det är läskigt att se människor gå sönder. Hela det här pratandet om att man döms till vård är felaktigt. Lagen säger kallar fängelse för straff. Men sen, innanför straffets ram, så ska man i största möjliga utsträckning försöka bedriva vård. Det är det hela. Vi hade ju ett fängelse i Härnösand som jag kommer ifrån. Då fanns det ju, jag såg ju de där fönsterna med de där järngallren för och visste att där bakom satt de ju de där som hade begått brott. Och du kan ju tänka dig om jag har en pappa som är polis. Karin Nordberg växer upp i ett borgerligt hem på 50- och 60-talet. Och också hon blir en del av den radikala unga rörelsen. Hon utbildar sig till journalist och kommer på så vis i kontakt med Krum. De berättelser eller de bilder jag fick var ju att det här var inte särskilt bra personer. En människa nu som är avvikande, som man säger. Går det verkligen att bota en sån människa i hjärnan? Det betvivlar jag. Nu är det... Har han såna anlag så han vill stjäla, han vill slåss och han vill... Det går nog aldrig att göra om en sån människa. Ja, det där är tyvärr sant i stor utsträckning. Ja. Men det händer i alla fall små underverk varje dag. Och så ska vi heller inte glömma bort att många som begår något enstaka brott någon enstaka gång behöver inte vara på något sätt annorlunda än du och jag är. Kontrollapparaten, alltså polisen, detta system som får fastbrottslingar, det riktar sig mot de socialt lägrestående grupperna. Det är de som råkar illa ut. 60-talets slut är en tid då gamla värderingar möter nya. Detta leder inte sällan till tuffa debatter i massmedia mellan radikal ungdom och de som sitter vid makten. Något som snart ska få konsekvenser för hela kriminalvården. Säg vad har jag gjort, varför sitter jag här? Och han och killen där och du där. Den unga radikala generationen som engagerar sig i Krum, Riksförbundet för kriminalvårdens humanisering, är övertygad om att det är de sociala problemen som skapar kriminalitet. Kort och gott att brottslingen är du som är fri och inte vi. Vårt nuvarande system är uttryck för en föråldrad klasslag och en klassdiskriminering. Och att samhällets hierarkier spär på eländet för de mest utsatta. Karin Nordberg igen.
Man trodde ju på godheten, eller vad ska jag säga. Man trodde ju på att de här pojkarna hade haft det svårt och hade blivit, fått negativt bemötande, hade fått mycket straff och skäll. Liksom, det hade ju bara gått ut på det. Om man då liksom vände på hela saken och sa, jag tror på dig. Vi hjälper dig med det här. Vad behöver du för någonting för att komma vidare? Ja, du behöver kärlek, vänskap, omsorg, tillit, samtal, relationer. Alltså, det var det vi kunde bidra med i KRUM. Och på det sättet så tänkte vi att om man ger och får allt sånt gott liksom, som är gemenskap och mänsklig värme, då blir man en bättre människa. KRUMs grundtanke är att fången behöver kontakt med världen utanför för att ha en chans när han kommer ut. Att besöka fängelserna, starta läsecirklar, brevväxla med fångarna och skapa verkliga relationer med dem är verktygen. KRUM är någonting jävligt fint. Vi är enormt tacksamma att det finns människor ute i det öppna samhället som överhuvudtaget bryr sig om vad som händer och sker med oss inne på fängelsen. Vi hör fångar på Malmöfängelset i en tv-debatt med Kriminalvårdsstyrelsen. De intervjuas av den kända journalisten Lis Asklund, men också av Karin, som är en ung reporter och som för första gången har satt sin fot på ett fängelse. Det var ju 3 år tillbaka i tiden. Då det bara i varenda cell, varenda sammansättning diskuterades brott. Det enda diskussion som förekom. Idag förekommer nästan inget sånt sen kung gläntar på dörrarna. Du vet man ska hålla om eller... Nej, men jag vet. Precis, det... eller någonting, utan det är någon som bryr sig om dem. Vad som än har hänt. Det ingick väl i hela den här tidskonceptet. Alltså allt hade väl öppnats på det sättet att alla människor hade ett värde. Och det tycker man, det borde ju vara självklart långt tidigare. Men fängelserna var väl ett sånt där obearbetat fält som hade varit så slutet så att det var helt enkelt, det hade inte funnits någon insyn. Det där förkättrade KRUM, de håller på med en utbyggd besöksverksamhet. De gör allt för att skaffa folk. Vi hör Lasse Strömstedt, också han intervjuad av Karin. Till exempel på Hall, varannan lördag kommer det 28 stycken krummare dit. De vill inget hellre än att hälsa på enskilda fångar, och de är inte rädda för oss och de har lärt känna oss, och jag tror inte att någon behöver vara rädda för oss. Också massmedias inställning till kriminalvården har radikaliserats. Det är en tid då botten ska få tala och makten ska lyssna. Och man fokuserar inte på brottet utan på framtiden. Jag var ju tv-producent och gjorde sociala program, och så råkade ett program vara det här från fängelset, och i samband med det så kom jag i kontakt med Lasse Strömstedt som då satt på Hall och som var en central gestalt i hela den här fångarnas kamp. Och den vägen så kom jag i kontakt med KRUM och med samtalsgrupperna som gick in på Hall och sådär. Och sen när han kom ut muckade från Hall, då var det liksom stora räddningsaktionen. För människor kommer ut från fängelset och då söker alltid de gamla polarna upp dem. Så därför gäller det att liksom komma med ett alternativt socialt sammanhang. De som aldrig har haft några besök och knappast väntar sig några, vi har nog tänkt på dem också. Och vi försöker alltså genom brevkontakter få nya vänner till dem som så småningom ska komma och hälsa på dem på kåkarna. Men först måste ju folket släppas in. Och därför så är ju det en väldigt viktig del i återanpassningen så att säga. Att man har något jobb eller något boende eller en trygghet att komma till. Och det var där, krummarna var ju väldigt bra på det där och se till så att man stod där vid fängelsegrinden med en bil och hämtade, och sen tog hand om och tog hem. Vi hade ju också ett hem som var fyllt av sådana här frigångare. När de fick permissioner och inte hade någonstans att ta vägen, då var det ju också sån risk. Vi hade alltid huset fullt av sådana här frigångare eller sådana som var ute på permission. Bara för att de hade ingen annanstans att ta vägen. En människa som sitter länge isolerad och som utsätts för tvångsarbete. Det hette till och med så. Harry Mjäkalina igen, som i slutet av 60-talet suttit i fängelse stora delar av sitt vuxna liv. Lär sig inte de viktiga värden som ett samhälle bygger på. På ömsesidig hjälp, på gemenskap,
och demokrati. Man får ju lära sig motsatsen i ett fängelse. Det är ingenting demokratiskt. Och i ett sådant system skadas människor. Året är 1969 och ett missnöje pyr inne på fängelserna. Men enskilda fångar kan inte göra mycket. Idén om att gå samman och organisera sig som ett fångkollektiv i så kallade förtroenderåd föds. En linje som får starkt stöd i KRUM. Spelade det någon roll att ni hade stöd utifrån? Det spelade en väldigt stor roll. På den tiden så hade vi ju inte kontakt med varandra. Med andra förtroenderåd eller andra fångar i andra fängelser. Utan jag kanske kände någon kompis tjej som gick och besökte honom på Kumla, va? Så på det sättet så fick vi lite information från Kumla då. Vi har ju alltid betraktat som väldigt diffus och såna här ärriga varulvar i randiga kläder, va? Det är ungefär allmänhetens uppfattning om en fång, va? Vi hör Harry första gången som han visar sitt ansikte öppet i tv-rutan. Något som skulle varit helt otänkbart bara ett par år tidigare. Den kriminelle, han som varit förknippad med skuld och skam, uppträder nu öppet och för det får han respekt. Vi vill avliva den här myten på något sätt. Det är ju fler och fler fångar som är beredda att träda fram med namn och allting. Vi anser inte att vi har någonting att dölja. Om vi är med och formulerar krav så måste vi också visa oss. Harry Mjäckalina var ju en av de verkliga organisatörerna inne på fängelserna. Han var ju en viktig föregångsperson. Det fanns ju några vissa personer som Evert Hedberg, Lasse Strömstedt, Harry Mjäckalina som man lyssnade på. Jag kan säga, ibland kunde man tänka så här, hade den här personen haft drägliga uppväxtförhållanden skulle kunna bli gå hur långt som helst. För det fanns väldigt många av de här fångarna var väldigt kreativa och otroligt belästa och kunniga och intressanta som personer. Vi anser inte att skattebetalarnas pengar används på rätt sätt nu. Det måste vara fel att använda tvångsarbetet som det huvudsakliga innehållet i behandlingen. Minns du hur han såg ut? Ja, hur Harry såg ut, ja. Han såg ut som alla vi andra, långt hår, tatuerad. Och han var jäkel att snacka, var det. Han pratade väldigt mycket och högljutt och gestikulerade. Han hade ett väldigt spännande utseende. Alltså han var en charmerande person, alltså som många kvinnor var väldigt fascinerade av faktiskt. En mycket stark personlighet. Hur såg du ut då? Jag såg ut, jag hade långt hår jag med. Skäggig. Det var väl Harry också, tror jag. Nej, det var han inte. Nej, han var inte skäggig, jag var skäggig. Alla var vi skäggiga och vi hade långt hår. Tröja. Horta. Såg allmänt sjavig ut. Så halvsjavig i alla fall. Även trots att man var juriststudent så såg man eländig ut. Så det var, på det sättet var ju vi ganska lika. Teoretiker och praktiker på den tiden såg ungefär likadana ut. Det var inte så stor skillnad. Långhåriga och skäggiga, men med helt olika bakgrunder. Aldrig tidigare har två så vitt skilda samhällsgrupper förenats och arbetat sida vid sida. Ett samarbete som skulle visa sig bara vara möjligt under några år, präglade av en tidsanda där hierarkier var till för att raseras. Jag menar på våra årsmöten, även de personer som var väldigt aktiva, alltså de här som var kanske kärnan i hela det här kriminalpolitiska arbetet, alltså bland fångarna, så var det gick det ju överstyr ibland. De fulade ut sig genom att få något återfall i missbruk eller börja slåss eller vad fasiken som helst kunde hända. Dök de inte upp så hämtades de och sen vad är det som händer? Så kanske de hade drogat ner sig, men så fick man hämta dem och sen så sattes de på fötter igen och så jobbade vi vidare. Och det, jag tror det var viktigt att man fick chans på chans på chans. Till slut så var man ur det. Före detta fångar och fångar som tillfälligt är på fri fot organiserar sig i KRUM ihop med de så kallade teoretikerna. Men runt om på landets fängelser börjar nu fångar som sitter inne också att gå ihop. I maj 1969 kommer det första tecknet på att fångarna inte längre finner sig i sin situation. Kritiken mot kriminalvården har under de senaste åren varit intensiv. Samtidigt har det pågått något som skulle kunna kallas en begynnande demokratisering. Intagna har fått bilda egna organisationer för att tillvarata sina intressen. Men det är en demokratisering under motstånd och konflikter.
Det första förtroenderådet, en slags fackklubb, startar inne på Hall. Ett fängelse med många långtidsdömda som har hög status i hela fångkollektivet. Det blev omedelbart en strejk på grund av att man var missnöjd med permissioner, maten var för dålig. Då strejkar man. Och det blev en väldigt kort strejk som då ledde till hårda tag från Kriminalvårdsstyrelsen. Ett svenskt fängelse. Galler, murar och lås. Och bakom murarna människor som hamnat utanför samhället. Det blev bestraffningar direkt. Så alla fick en månads förlängt straff. Man utdömde 16 års ytterligare fängelse för att man hade hungerstreckat en eller ett par dagar. Så det visade liksom hur tufft det var då där inne. Men nu står fängelset under debatt. Fångarna strejkar, agiterar, förhandlar. Något nytt har börjat hända. Det på något sätt så var deras motståndslusta väckt. Och halvfångarna hade börjat ett halvår, ett år tidigare. Då var gnistan tänd och då började Österåkerfångarna strejka. Här är en början till något nytt som sker från botten. Fångarna börjar bli medvetna om sitt människovärde. Mot de intagnas förtroenderåd står fortfarande inte bara anstaltsledningen utan också chefen för Kriminalvårdsstyrelsen, generaldirektör Torsten Eriksson. Långtidsmålsättning bör vara att avskaffa fängelserna helt och hållet. Jag snodde snus och kaffe på EPA. För det jag sitter inom lås och bom. Ja, alla är vi lika. Det har smugit sig in en medvetenhet. Aj, sparka mig inte i magen. På kåkarna. Fången har blivit medveten om sin situation. Han har blivit medveten om det ohållbara i sin situation. Han är också medveten om det omöjliga i det system som fångvården av idag bygger på. Det var en sån tid då. Jag hade ju blivit dresserad av den svenska vänsterrörelsen som blommade då. Harry Mjäkalina som sitter på Österåker våren 1970 igen. Det var ju Vietnamdemonstrationer och allt möjligt sånt där som var väldigt kul när man var ung. Och jag hängde ju på där direkt. Därför så var det naturligt för mig liksom att på något sätt vara med och organisera en förtryckt grupp som fångarna. På den tiden så fanns det fängelsefångar, ungdomsfängelsefångar, kvinnofängelsefångar och internerade. De internerade var återfallsförbrytarna. Och de internerade, de gjorde sitt straff från första till sista dagen. Det var interneringsfångarna som startade första förtroenderådet. Det var på Hall och vi såg ju upp till dem, vi vanliga fängelsefångar. Det var ju våra stora idoler. Vi lyssnade på dem mycket i alla fall och de hade en del aktioner då. På rasterna på Österåker pratas det om att halvfångarna har fått förlängda strafftider för att man strejkat. Ett hårt kollektivt straff som fångarna ser som en provokation. Men Österåkerfångarna har sina egna problem också. I juni 1970 avslår anstaltschefen ett önskemål. Alla besöksrummens dörrar stod halvöppna. Sen gick det en vakt fram och tillbaka och kontrollerade att man inte kramades. Och det var vårt egentliga första krav. Att de skulle stänga besöksrummens dörrar. Och den här dumma jävla direktören, han begrep inte att han skulle säga ja till det. Utan han sa nej, här ändras det inte någonting. Och hade han sagt ja då, då hade vi kanske inte ställt så många andra krav. Han vikarierade som anställningschef. Ja, han kom cyklande från Jakobsberg på våren 1970 och slog upp sitt tält utanför muren och sen bodde han där. Det är säkert. Så när jag kom så såg jag det där lilla blå tältet och frågade, vad är det här? Ja, det är våran anstaltschef. Han var en väldigt beslutsför. Han ville gärna fatta beslut. Och han var väldigt bestämd och så. Tysk var han. Ann-Britt Grünewald har bara jobbat på Österåker några månader när anstaltschefen nekar fångarna att vara i fred när de träffar sina mammor, flickvänner, barn och andra anhöriga. Övervakat besök, det var ju så löjligt så att här vore nog. Och vårdare som gick där då som kunde skriva de konstigaste rapporter. Alltså jag minns en rapport där det stod, hon hade gröna trosor. Det stod det i rapporten.
Alltså vilka problem. Åh. Jaha. Fängelsechefens hårdföra stil och Kriminalvårdsstyrelsens straff mot halvfångarna när de strejkar ett år tidigare. Det är en rad saker som gör att Österåkerfångarnas missnöje snart kommer att brisera. Det var så mycket, mycket skit där att de skulle göra Österåker till ett nytt Kumla. Va? Kumla var ju ett säkerhetsfängelse. Problem med besökarna och rastgårdarna var såna här burar av Gunnebostängsel som stod fastskruvade då på stora cementsaklar. Sen hände det slag i slag olika saker. De förändrade en vanlig gemensamhetsavdelning till en isoleringsavdelning bara över natten så här. Isoleringsavdelningen blir droppen. Det som börjar som en spontan hungerstrejk bland ett 20-tal fångar på Österåker sprider sig snart. Men ingen anar då vilken omfattning hungerstrejken faktiskt ska få. Den 22 oktober slutade Österåkerfångarna äta. Då började den landsomfattande hungerstrejken som riktade sig inte bara mot Österåkeranstalten utan mot målsättningen i hela kriminalvården. Vi var ganska ensamma först. Va? Halv stötta oss nästan direkt nästa dag tror jag. Och Kumla efter ett par dagar. Det gjorde att Österåkerfångarna ganska snart fick stöd från flera anstalter. Sen gick tjejerna på Hinseberg med strejken. Och då blev det en lavin liksom. Sveriges Radio. Du lyssnar på P3 Dokumentär om fångupproret 1970. Den här morgonen när vi upptäckte den här nya isoleringsavdelningen, då bestämde vi oss för att starta ett förtroenderåd. Vi visste att vi måste ha ett förtroenderåd som för fångarnas talan. De valde mig till ordförande i förtroenderådet för att jag, det var jag som började skriva alla pressmeddelanden när vi började strejka. På morgonen den 22 oktober vaknar fångarna på Österåker och inser att fängelseledningen utan deras vetskap har öppnat en ny isoleringsavdelning. Fångarna svarar med att gå ut i en spontan hungerstrejk. Samtidigt startar man ett förtroenderåd, en slags fackklubb på fängelset. Detta blir startskottet på ett fånguppror som skulle få genomslag långt över Österåkerfängelsets murar. När strejken på Österåker drog igång, då visste ju vi att det var saker och ting på gång. Det var stort missnöje. KRUM, Riksförbundet för kriminalvårdens humanisering, där Stig Edling är aktiv, har 1970 funnits i 4 år. Man har medvind i massmedia, men är frustrerad över att konkreta förändringar inte sker på landets fängelser. Snart inser man potentialen i det som händer inne på Österåker. Då var ju KRUM väldigt välorganiserat och vi hade inne i på Österåker då, det var ett par psykologer som jobbade där inne som vi hade väldigt nära relation med, som var i praktiken krummare. De hade hållit oss informerade om att det är otroligt oroligt inne på Österåker. Så ja, vi var liksom förberedda på att nu kommer det hända någonting. Jag ska väl vilja erkänna att vi aktivt deltog väl i den här processen att försöka organisera den här strejken. Vi såg ju från halvstrejken att det hade haft en viss effekt när de strejkade och ställde krav. Och när nu Österåker, där missnöjet var så stort, så insåg vi att det enda de kan göra är att strejka. När sen strejken bröt ut, då fick vi ju veta det på direkt. Och då blev det ju på något sätt en verklig gnista som tändes. På varje celldörr så satte vi en lapp. Förtroenderådet för min talan. För de gick runt vakterna och kuratorerna och assistenterna och försökte övertala fångarna att lägga av med matstrejken. Och det är ju ganska lätt att övertala en hungrig kille om man ljuger lite för den också. Så att nästan alla andra har lagt av redan. Det är bara du och några till dårar som håller på. Så vi gjorde så att de inte kunde utnyttja fångarna på det sättet, utan om de ville fånggruppen någonting som kollektiv, alltså, så var de tvungna att gå genom förtroenderådet. Precis i början av strejken, då kunde vi få kontakt med fångarna, ringa in och prata med förtroenderådets ordförande och så vidare. Men när strejken då växte, då klipptes ju det. Vi fordrar att vi ska gå in i cellerna så vi kan
Åtminstone ett par gånger kastade internerna ner meddelanden till folk på gatan nedanför. Då TV-nytts fotograf var där hamnade... För att få bukt med upproret på Österåker svarar kriminalvårdsstyrelsen med att isolera fångarna från varandra. Där matstrejkande interner protesterade mot uppgifter att de skulle låsas in. Det blev kriminalvårdsstyrelsens handlingslinje att isolera de fångar som matstrejkade. På så sätt omöjliggjordes kommunikationen mellan landets fångar. Det ena fängelset efter det andra anslöt solidariskt. Och då hade vi ju bara ett sätt att kommunicera på. Det var att vi fick ut information från den personal som fanns inne på fängelserna. Genom krumkansliet i Stockholm samordnas fångarnas strejkaktioner eftersom de fångar som strejkar har isolerats från både sina medfångar och samhället utanför genom att låsas in på sina celler. Norrtälje strejkar från och med i eftermiddag. Myndigheterna försvårar också för fångarna genom att de inte längre kan kontakta världen utanför. Och Krum blev då lite grann av en sambandscentral. Vi satt på vårt krumkansli dygnet runt och rapporterade till fängelserna vilka som strejkade. Och för fängelserna stängdes ju i princip. De låstes in, de fick inte ta emot telefonsamtal eller brev eller inga besök. Det var totalt stängt när det blev strejk. Och hur skulle vi då kunna få ut informationen att fångarna strejkade i andra fängelser så att man kunde ansluta? Så vårt enda sätt att kommunicera var via Sveriges Radio. Så Dagens Eko blev våran lokalavdelning kan man säga. Så de hade en öppen kanal i varenda nyhetssändning rapporterade de vilka nya fängelser som strejkade. Så att vi var ständigt uppkopplade mot Sveriges Radio direkt ut i etern så att alla fångar fick veta exakt vad som hände på andra fängelser tack vare Sveriges Radio. Hungerstrejken bland internerna på fångvårdsanstalterna har idag spridit sig ytterligare och sammanlagt berörs nu 33 anstalter. I övriga anstalten så har vi inte fått, den är helt blockerad så vi har inte fått meddelande. Strejken utvecklade sig till den massivaste solidaritetsaktionen i svensk fångvårdshistoria. Läget just nu är att ungefär hälften av alla intagna i landet solidariserat sig med den matstrejk som började på Österåkeranstalten utanför Stockholm i torsdags. Fort med den nyhetssändning så var vi ute som första nyhet under de här dagarna. Det var ett otroligt tryck. Och utan Ekos hjälp så hade den där strejken inte kunnat hålla ut. Alltså Ekot var en förutsättning för att de skulle strejka så länge. Vad ska vi göra? Jag sa, gå ut med en uppmaning till alla landets fångar att solidarisera sig med oss. Vi går ut här med rekommendationer om att de övriga fångarna ska solidarisera sig med Österåkerfångarna i den här aktionen. Och det gör vi för att det allmänna läget har blivit sådant nu. Det är så pass viktigt och i tiden viktigt att fångarna får komma till tals med samhället och de som har makten över dem. När tjejerna gick med så förstod jag direkt, oj oj oj, nu kommer det att braka loss. Alltså, för nu kommer alla tveksamma manliga fångar att tvingas strejka. Och det blev ju så. Jag var ju fostrad på pedagogen i Stockholm på 60-talet. Jag hade ju ingen som helst förståelse för att fångarna skulle vara någon annan typ av ras eller något sånt. Dessutom var fångarna otroligt snälla och hyggliga mot mig. Trots att jag hade inte mycket att erbjuda måste jag säga. Ann-Britt Grünewald börjar jobba som behandlingsassistent på Österåker vårvintern 1970. Bara några månader innan fångupproret bryter ut. De var jättegulliga. Jag minns en gång fick jag brev som låg på mitt bord en morgon när jag kom till jobbet. Då stod det så här. Grynet, de kallade mig för Gryn. Du ska inte vara ledsen. Vi förstår att du har så mycket att göra. Känn dig inte jäktad. Undertecknat 508 Johansson. Och han var sen då en av Sveriges farligaste fångar som var med och rymde från Kumla bunkern. Och jag har fortfarande så jäkla svårt att se honom som en av Sveriges farligaste fångar. Den snällaste du kan tänka dig. Men hur kom det sig att du sökte dig till kriminalvården? Jag bodde så nära, jag ville ha nära till jobbet.
Ann-Britt får direkt bra kontakt med fångarna, men hon märker att stämningen är kärv mellan vårdare och intagna. Framförallt så fanns det någon sorts konkurrens mellan fångarna och vårdpersonalen. Om fångarna fick tillgång till någonting så skulle vårdpersonalen också ha tillgång till någonting. Det var väldigt egendomligt så här i efterhand, va? Men det var så. Och så sen, det här med uppmärksamhet är ju alltid något som många vill ha. Intresset från journalister, och krummarna var ju många journalister. Hasse Nestius och Stig Edling och de här. Då blev ju det också något som många i vårdpersonalen surade över. Att de fick så mycket uppmärksamhet och var i tidningen och i radio och tv och så. En av dem som får medias uppmärksamhet är bankrånaren och Österåkers nystartade förtroenderådsordförande Harry Mjäkalina, som skickar det första pressmeddelandet samma dag som hungerstrejken börjar. Personligen ville jag inte åt någonting, men det var ju roligt att läsa i tidningarna om sig själv, om fångarna alltså. Vi vill komma ut i samhället, vi vill komma ända ut på fabriksgolven, och vi vill förändra det här fängelset så att det inte längre limmar fast fångarna vid stålsängarna, utan Harry blir snabbt en talesperson för hela fångkollektivet. Att det börjar funka som någon slags centrifug istället, börjar kasta ut folk i samhället. Andra dagen ansluter sig fångarna på Hall. Tredje dagen kommer Kumlafångarna med. Och när sedan strejken sprider sig från fängelse till fängelse är det han som kommunicerar med andra fångledare och förtroenderåd. Däribland Clark Olofsson på Kumla. Det fanns många olika sorters fångledare på den tiden. Clark Olofsson var en. Och jag var på något sätt Clarks motpol. På Österåker så var hungerstrejken fullständigt frivillig. Och där var jag jävligt noga och jävligt hård mot de som ville att vi skulle slå dem på käften som inte ville strejka. Nej, det behöver vi inte göra. Om några vägrar strejka så skiter vi det. Låt dem bara. De allra flesta var ju med. Clark var däremot helt annorlunda. Alla som inte var med i strejken skulle ha stryk. Och de blev ner i klubbade så det visslade om dem. Vid KUM har man nu också fått in de första rapporterna om att strejkande interner börjar bli påtagligt medtagna av att inte äta. Och från KRUM, Riksförbundet för kriminalvårdens humanisering, säger man att aktionen ser ut att bli i det närmaste total. Också KRUM solidariserar sig med fångarna på olika sätt. På Långholmsbron i Stockholm, vid infarten till Långholmens fängelse, sittstrejkar ett antal KRUM-medlemmar sedan i morse. Det var ju mycket folk som sprang, både journalister och krummar och styrelsens gubbar och så vidare. Så det var väldigt svårt att ha någon arbetsro, måste jag säga. Jag var ju tvungen att se till att mina fångar kom ut och in och fick sina frigivningar och sina permissioner. Så jag tyckte det var lite störande med allt folk. Men det var samtidigt kul, för det var ju, alla var ju upphetsade och undrade vad ska det här bli och vad händer nu. Då strejkade vi 3 dagar. Fjärde dagen började vi förhandla. Och då satt vi uppe i en stor lokal då. Där man tidigare bara hade fått gå upp och ansöka om frigivning. Eller prata med direktören en gång i kvartalet kanske. Nu hade det rummet då förvandlats till en förhandlingslokal. Den 26 oktober kliver Österåkerfångarna för första gången över tröskeln till fängelseledningens konferensrum. Men anstaltens ledning kommer mycket snart att inta en mer undanskymd roll. Stödet från allmänheten, utrymmet i massmedia och de strejkande fångarnas ökande antal gör att fångarna snart ska nå högre upp i svensk kriminalvårdshierarki. Att förhandla med fångar var ju någonting som, det var helt otänkbart på den tiden. Men det var ett sånt läge i världen då. Även fångarna betraktades som människor. Idag presenterade KRUM ett förslag till en lösning av konflikten. Man la fram en lista med olika krav som man anser att fångarna måste få igenom. Det var någonting fullständigt unikt i världen, vågar jag påstå, att fångar kunde strejka sig fram till en dialog med sina fångvaktare. Det har väl aldrig hänt förut och har väl inte hänt sedan dess heller, vågar jag påstå.
Stig Edling i Krum. Ja, vi kräver först att centrala förhandlingar med representanter för justitiedepartementet, kriminalvårdsstyrelsen, de olika personalorganisationerna, fångarna och Krum ska inledas. Du lyssnar på P3 Dokumentär om fångupproret 1970. Vi trodde inte det i början, men sen när så många fångar solidariserade sig med oss att vi var 2600 på slutet, då förstod vi hur rädda de var. Att det skulle förvandlas till kravaller och blodspillan kanske. De var jätterädda. På hungerstrejkens fjärde dag hände något unikt i svensk fångvårdshistoria. Kriminalvårdens högsta organ reser för att träffa fångarna på Österåker, och snart sitter kriminalvårdsstyrelsens herrar i slips mitt emot samhällets bottenskrap, och de tvingas lyssna. Förhandlingarna är hårdbevakade av massmedia och allmänhet. Fängelsechefen heter Augustin. Under de här förhandlingarna så var han reducerad till... Han hämtade vatten i karafferna och ställde på bordet. Alltid när det kom ett telegram så var han tvungen att läsa upp det, för det var ju riktat till förtroenderådet på Österåker. Och ett telegram ska man meddela omedelbart. Så han tittade in då och knackade på. Ja, det kom ett telegram här. Får jag läsa upp det? Ja, det är från gruvtolvan. De önskar er lycka till i er strejk och ber er att hålla ut tills ni har krävt, drivit igenom era rättigheter och krav. Jag fick telegram från Folkpartiets ungdomsförbund och från Sossarnas ungdomsförbund såklart, och givetvis från Kommunisternas ungdomsförbund, och VPK skickade ett telegram till oss. Stå ut! Era krav är rättmätiga. Olika baptistkyrkor skickade telegram. Ja, det kom säkert 100 telegram under de här dagarna. Alla tyckte att det var en bra grej alltså. Att man gör fängelserna mindre skadliga för människor. Det förstår alla människor, till och med Svensson förstår det. Att ju skadligare ett fängelse är, ju farligare blir människan som måste leva där. Det var ju en förhandlingsgrupp som bestod av fångarna från förtroenderåden plus två stycken som Krum hade utsett. Som träffade då hela kriminalvårdsstyrelsens ledning. Så att det var en unik situation. Men det berodde väl också på att så många fångar strejkade och var så målmedvetna i sin hungerstrejk. De hade stöd utav mycket av journalister och radikala jurister. Det gav dem bränsle att gå vidare. Vi hör Gunnar Engström igen. Det var ju väldigt välorganiserade kan man säga. Och så sen var det ju det att de fick så oerhört stöd av pressen. Därför att de rapporterade att så många hungerstrejkade på Hallanstalten, så många på Österåker, så många på Kumla, så många på Hällby och så vidare. Bland personalen, alltså vårdpersonalen, gick ju snacket att det här är väl inte mycket till matdryck. De handlar ju upp all godis som den här kioskhandlaren har. Så att det ifrågasattes ju. Men hur det var i själva verket, det vet inte jag. Jag tror det var lite blandat. En del åt någon godis, det tror jag. Men en del kanske, ja, en del strejkade nog, det tror jag. De här på ungdomsfängelsesidan, de ville inte strejka på torsdagarna för det var pannkaka och ärtor. Så var det. Jo då. Det spekuleras i hur många fångar som verkligen slutar äta. Men i pressen är bilderna av medtagna, modiga och välorganiserade fångar allenarådande. Och justitiedepartementets högra hand, kriminalvårdsstyrelsen, tvingas ta fångarna på allvar. Så 2600 fångar matstrejkade samtidigt. Och det blev ett väldigt tryck. Och kriminalvårdsstyrelsen var hårt pressad. Regeringen var pressad. Och det var en världsnyhet. För första gången var det en unison fångstrejk där merparten av fångarna strejkade samtidigt och hungerstrejkade. Själva dramaturgin då med fångar som hungerstrejkar och ligger inspärrade, inlåsta i sina celler och svälter. Det var ju ganska dramatiskt. Det är klart att det kittlade intresset. Vi blev stärkta varje gång när kriminalvårdsstyrelsens representanter gick åt lunch. Det kändes jävligt skönt. Man kände sig överlägsen dem. På Österåkeranstalten fortsätter förhandlingarna mellan internerna och kriminalvårdsstyrelsen. Överläggningarna väntas pågå hela kvällen.
Jag minns att jag var i köket och fixade korv till gänget från kriminalvårdsstyrelsen. Vi snodde korven i en stor sån här burk i köket. Alla var ju jättehungriga, man höll ju på dag och natt. Och det var kanske sista natten då. Och då började folk att prata om mat, va? Och då så sa jag det, men vi går ner i köket och fixar lite varmkorv. Och vi avslutade inte strejken förrän efter 7 dygn. När alla kraven hade tillgodosetts. Att vi efter 7 dagars hungerstrejk fortfarande kunde diskutera med dem och driva igenom alla våra krav. Klockan 1 på natten när alla förhandlingarna var genomförda och vi hade genomdrivit det sista kravet att bilda FFCO, Förenade Fångars Centralorganisation. Det var det sista kravet och det var det svåraste kravet att få igenom. Men det sista kravet höll vi på med en hel dag och jag till 1 på natten. Då höll den här Eriksson som var generaldirektör då på att få en hjärtinfarkt. Han fick lite ont i hjärtat och var tvungen att gå ut och lägga sig på en soffa en liten stund. Sen så tog det bara en halvtimme så gick det med på det kravet också. Efter 6 dagar avblåstes matstrejkerna när fångarna hade fått igenom sitt viktigaste krav. Förhandlingar med kriminalvårdsstyrelsen. Den största segern är väl trots allt att vi har åstadkommit en viss form av centrala förhandlingar. Den 29 oktober 1970 får fångarna bilda Förenade Fångars Centralorganisation. De blir också lovade nya centrala överläggningar. Vi hör en hungrig Harry Mjäkalina som suttit vid förhandlingsbordet utan att äta på nästan 7 dygn. Så att även de som vården drabbar får medbestämmande i förvaltningen av den svenska kriminalvården. På natten klockan 1 så fick vi spenatsoppa med ägghalvor. Och jag var ju så upphåsad av det där, så att jag visste att jag kommer inte sova en sekund, att jag kommer bara ligga och vara lycklig över att vi lyckades driva igenom våra krav. Men då kom de och väckte mig, eller kom och öppnade celldörren och sa att du måste komma till telefon. Varför då? Ja, Clark Olofsson från Kumla ringer och frågar om strejken verkligen är slut. Och när vi säger till honom att den är slut så tror de inte på oss. Så jag fick ju prata med Clarkan då och säga att strejken var slut. Och då blev den slut på Kumla också. Och sen så kom fängelsedirektören och hämtade mig en gång till och sa att du får nog ringa till de flesta centralanstalterna och tala om att strejken är slut. Vi ringde mitt i natten till Hall, till Lasse Strömstedt ringde jag och sa att strejken är slut. Det kan lägga av. Jag tror att jag ringde 10 samtal till 10 olika kåkar. De slutade inte. De slutade inte för att plitarna sa att strejken var slut. De ville höra det från oss. Ja, det var rätt häftigt. Det var en jävla maktkänsla liksom att... Det ska snart stå klart att de senaste årens händelser och kulmen med hungerstrejkerna på Österåker har påverkat situationen högre upp i hierarkierna. Och att Torsten Eriksson, som haft sin position som generaldirektör i 10 års tid och som tog sig åt hjärtat denna den sista strejknatten, inte längre har stöd hos justitieministern. Samma dag som strejken slutar, nästa morgon så börjar vakterna att riva de här rastgårdarna. Börja borra sönder de här cementsocklarna och rädda ner Gunnebostängslet. Och att vi fick dem rivna, det var helt fantastiskt. För det talade om för oss att Österåker blir aldrig ett nytt Kumla. Så förändrades den här isoleringsavdelningen till en studieavdelning till de som ville plugga kunde söka. Det kändes jävligt underbart. Att inse att vi hade lyckats genomdriva alla de kraven. Att kunna driva igenom sin vilja inom det kanske strängaste systemet i hela landet, fängelsesystemet. Där är ju människan så jävla utsatt. Samtidigt som Gunnebostängslen rivs på Österåker sker nu en rad förändringar någon helt annanstans, högre upp i hierarkierna. Utom räckhåll för fångarna på Österåker och krumaktivister. Torsten Eriksson var en
en man med en oerhört bred erfarenhet. Ville egentligen bli regeringsråd, men han blev generaldirektör mellan åren 1960-1970. Generaldirektören Torsten Eriksson, som tagit diskussionen med fångar och krummare, är 1970 ifrågasatt av regeringen och dåvarande justitieminister Lennart Geijer. Gunnar Engström igen. Han drev den här arbetslinjen. Han ville att man skulle ha fabriksfängelse och att man skulle underlätta för de intagna när de väl kom i frihet att få arbete. Då. Men sen var han också tuff i diskussionerna, alltså, så han kom på kant med Krum. Han tyckte till exempel att tjuvriksdagen som då anordnades 1966, han tyckte det var ett jippo, och han talade om marodörer på humanitetens bakgårdar, uttryckte han sig om Krum. Torsten Erikssons partivänner inom Socialdemokraterna är nu beredda att offra honom för något nytt. Och samtidigt så hade Lennart Geijer en inställning som låg nära Krum. Och Torsten Eriksson kände sig säkert sviken av Geijer. De var ju socialdemokrater båda två. Han var ju dessutom gift med Nancy Eriksson, Torsten Eriksson. Så att en framträdande kvinnlig riksdagsledamot. Torsten Eriksson får ett uppdrag inom FN och slutar som generaldirektör. En post som han innehaft i ett helt decennium. Justitieminister Lennart Geijer är nu mycket tydlig med att riktningen i kriminalpolitiken ska läggas om och bli mer progressiv. Geijer han hävdade att demokratin ska inte göra halt vid fängelseporten. Så att det blev en väldigt klar och tydlig inriktning mot en ökad öppenhet och med tanke på rehabilitering och att folk ska även klara sig sen i fortsättning. Alltså, ta sikte på att minska återfallen. Du blev ju rekryterad då till att bli fängelsechef 1970. Ja. Hur kom det sig? Ja, det var några i ledningen som kollade mitt arbetssätt. Till exempel att jag hade avtal med arbetsgivare. Så att när de fångarna då frigav så kunde jag liksom anvisa dem till en arbetsgivare som även kunde erbjuda dem bostad. Jag fick ögonen på mig genom att jag jobbade på det viset. Och därför så gick det fort sen. Gunnars karriär tar fart. Som 32-åring blir han rekordung fängelsechef på Hall. En strategisk rekrytering eftersom Hall har en särställning, inte minst inom fångkollektivet. Det vittnar om en tid där ledningen och de som hade makt, att de själva stod bakom förändringen och det här tänkandet. In på arenan kommer nu också den nya generaldirektören Bo Martinsson. Som i likhet med Geijer framstår som reformvänlig. Ibland beskrivs den unge Gunnar och den äldre generaldirektören som far och son. Han framstod som en väldigt human person och förändringsinriktad. Han skulle ha blivit justitieminister. Med bråket och med strejker och allting så blev han generaldirektör. Man ville ha honom för han kunde prata med både fångar och även personal. Är ni positiva till fångarnas organisering? Jag är det i hög grad. Eftersom jag får en massa information som jag annars inte skulle få genom kontakten med förtroenderåden. Vi hör Bo Martinsson som tillträdde sin tjänst 1 december 1970. Unga män som jobbar i det här. Mm. Jag tror att de får ta ett kollektivt ansvar, så innebär det att de utvecklas själva också. Och så fick vi ny generaldirektör, och dagen innan han tillträdde så var han på Österåker och träffade representanter för fångarna. Att generaldirektören träffar fångarna på Österåker direkt är hans sätt att hålla löftet om centrala förhandlingar. Ann-Britt Grynevald är vid den här tiden behandlingsassistent på Österåker. Sen kom de överens om någonting att... Alltså representanter från alla rejonger, de fick då bo i en stängd avdelning på Österåker och jobba fram förslag tillsammans med tre representanter från Kriminalvårdsstyrelsen. Den 4 december beslöt fångarna att gå med på Kriminalvårdsstyrelsens förslag att tillsätta en arbetsgrupp som skulle förbereda nya förhandlingar. Återigen sker nu något häpnadsväckande och historiskt sett unikt. Den av regeringen nytillsatte generaldirektören kommer med fångarna överens om att bilda en arbetsgrupp.
Först och främst en ordningsfråga här. Alltså. Jag tycker att du omedelbart ska gå till de här kraven, för vi har mycket lite tid kvar. Med, va? Ja. Och det är alltså beslutsmässighet. Bort med journaler. Representanter från alla delar av landet och något som kanske skulle kunna kallas en fångelit förs nu med fångtransport till Österåkeranstalten. Bort med visitationen, bort med observationerna. Slopa straffet i straffet. Slopa disciplinvedergällningen och motionsgymnastik för alla fångar. Arbetsgruppen installerar sig i varsin cell på en tom avdelning. Celldörrarna står öppna och fångarna rör sig fritt där inne. Också representanter från KRUM är närvarande. Kolla ni för kvinnor där. Nej, inga nya fängelser. Lägg av för helvete. Men alltså, så länge det finns kolonier för manliga så ska vi också ha rätt att ha en. Även om det inrättas en ny kåk så ska vi riva dem, så får vi riva rubbet på en gång. Vi ska ha någonting att riva vi också den dagen. Men för begär ni inte få sitta på samma kåk som killarna? Rent praktiskt så var det så att i administrationshuset så fanns det ett sammanträdesrum bakom stängda dörrar så här. Och där satt då de här tre från kriminalvården och så kallades fångarna ner då. Och då satt de där hela dagarna och var arga för att de inte serverades kaffe. Och då sa vi till dem att ni får väl fixa kaffe själva. De kunde ju koka kaffe. Jag menar, vi som jobbade där, vad fan, vi hade ju annat att göra än att passa upp på de här. Fyra av de fem dagar som föröverläggningarna varade diskuterade fångarna sina krav. Mikael Lina var med, Lasse Strömstedt var med och Sten Häcksjör och Edling, de fungerade då som rådgivare stöd till fångarna då, kan man säga. Ja, jag vill återknyta till han snackade om rapporterna. Det anser jag var jävligt angeläget. Rapporterna färgas alltid av författarens inställning till den enskilde fången. På sista dagens eftermiddag talade de om taktik och eventuella stridsåtgärder. Den 12 januari 1971 är det dags för arbetsgruppen att träffa Kriminalvårdsstyrelsen med Bo Martinsson i spetsen. På ena sidan satt fångarna, på andra sidan satt Kriminalvårdsstyrelsen. Och då gick man med på en rad saker, gav massa löften att man det och det skulle förändras. Stig Edling sitter också med som representant för KRUM, Riksförbundet för kriminalvårdens humanisering. Det var en fantastisk situation, alltså att tänka sig att dessa fångar som inte var värda någonting, som liksom var samhällets avskum i princip, kunde sitta ner vid ett förhandlingsbord och träffa ledningen för Kriminalvårdsstyrelsen. Alla cheferna satt där och ställa krav. Och cheferna var tvungna att medge att det och det ska vi förändra. Det var en unik händelse. Det var en stor triumf. Så att det var klart att det var en stor framgång för den här rörelsen. Att vi lyckades riva fram de här förändringarna. Vid den tidpunkten så var allt möjligt. Det verkar ju så. Sen var det ju så att visst var det här unikt. Jag var i England då på ett seminarium och jag fick ju redovisa för hur det var med de här fångstrejkerna och överläggningarna och sådär. Så att det väckte uppmärksamhet i Europa. Under överläggningarna på Österåker sätter parterna fingret på en rad frågor som är viktiga för fångarna. Och det ska färga kriminalvårdsutredningen som tillsätts året därpå. Det var en samverkan mellan den radikala politiska nivån med KRUM, debattörerna överhuvudtaget som medverkade till hela utvecklingen. Den politiska viljan till förändring iscensätts kanske allra tydligast i kölvattnet av fångupproret. På senvintern 1971 får representanter för fångarna åka fångtransport igen. Denna gång styr kosan mot Stockholm och justitiedepartementet. Det var en stor sak att tillsammans med några fångar gå upp till justitieministern och representanter för regeringen och sätta sig på ett, du vet, det är ju sådana stort sammanträdesrum med mycket ek på väggarna och stort sammanträdesbord. Där sitter då vi ganska lufsiga och på andra sidan bordet sitter de kostymprydda herrarna från departementen. Så det var en kontrast, det var det.
Kanske träffar justitieministern fångarna för att hålla KRUM, fångkollektivet och massmedia på gott humör och undvika fler strejker. Det politiska förändringsarbetet ska komma att ta tid och fångarna är otåliga. Men alldeles säkert bjuder han upp till samtal också för att han faktiskt vill veta vad fångarna tycker. Jag tror vi kände oss ganska kaxiga faktiskt att komma in där. För vi hade ju då det här stödet bakom och vi visste att regeringen var väldigt plågad av att välfärdslandet framför andra, att vi var inblandade i såna här strejker på grund av inhuman behandling av fångar. Men jag tror ändå det byggde mycket på att justitieminister Geijer då hade förståelse för de här kraven. Han hade samma syn att det här var en gammaldags fångvård och den måste förändras. Så när kraven kommer från oss, då fick han på något sätt ett incitament för att göra de här förändringarna. Det sker nu saker slag i slag på det kriminalpolitiska området. I oktober 1971, ett år efter fångupproret, tillsätter regeringen en utredning. Den lägger i sin tur grund till att fångarnas krav blir tillgodosedda i och med den stora kriminalvårdsreformen 1974. Detta avslutar också en turbulent och dramatisk period i den moderna kriminalvårdshistorien. Men händelserna ska också visa sig påverka många enskilda individer för all framtid. Du lyssnar på P3-dokumentär om fångupproret 1970. Under de närmaste åren så blev det ju klara förbättringar inom svensk fångvård. Och antalet fångar minskade från år till år. När KRUM drog igång en gång på mitten på 60-talet, då var det 5 000 fångar som satt inspärrade. Och i slutet på 70-talet, som en följd av KRUMs och Frihetsrådens aktiviteter, så hade vi nästan halverat antalet inspärrade fångar. Och istället hade man mer och mer skjutit ut dem i frivård och bättre eftervård, kortare straff etc. Så det var ju en väldig förändringsprocess inom svensk kriminalpolitik under 70-talet. Sen någon gång under 80-talet så svängde ju pendeln igen. Och man började tala om hårdare straff igen och längre straff. Och tittar vi idag så kan man ju säga att det nästan är tillbaks som det var på 60-talet. Det är ju liksom hur mycket folk som helst i fängelser idag. Men på 70-talet, i och med kriminalvårdsreformen, så försvinner KRUM, där Stig Edling har verkat i över ett decennium. Vi var ju en frontorganisation, en politisk påtryckarorganisation. Och när vi hade på något sätt påverkat och lagstiftning och allting sådant, så att staten eller samhället tog hand om de här frågorna i medlemmarna, så hade lite KRUM spelat ut sin roll. Och med KRUMarna blev det så att de skingrades liksom för vinden. Men som sagt, för dem personligen tror jag att om du skulle gå runt och fråga gamla KRUMare om de har liksom helt ändrad uppfattning i grunden, så tror jag inte du hittar många sådana. Jag tror de flesta faktiskt står fast vid liksom den här grundsynen som vi skaffade oss då på 60-70-talet. Stig Edling är idag företagsledare och ägare av ett mediebolag. Liksom många av de så kallade teoretikerna har han gjort en framgångsrik karriär. Torsten Eriksson, som var den chef för kriminalvården på 60-talet när KRUM startade, han försökte ju förringa våra teoretikernas insatser, om jag får säga så, genom att kalla oss marodörer på humanitetens bakgårdar. Och det var ju för att på något sätt visa att vi var bara ute för att göra karriär på fångarnas bekostnad på något sätt. Och lite så kan man ju tycka att det var. Efter de här åren så lämnar de kriminalpolitiken helt och hållet och kommer att ägna sig åt något helt annat. Och många blev väl relativt framgångsrika då också. Medan fångarna i många fall fick fortsätta att kämpa. Jag tänker på, jag har ju varit hemma hos Harry och han bor i Hökarängen i en tvårummare där. Och sen har jag åkt hit till Lidingö och kommer till ett fantastiskt stort hus. Det är en enorm kontrast. Det var lika stor kontrast då. Det var en jättestor kontrast. Och den är varken större eller mindre. Den var ungefär lika stor då som nu. Förutsättningarna var olika. Men det var ändå trots allt så att väldigt många av de som då blev engagerade i KRUM eller i förtroenderåden och kom att delta i vårt arbete, många av dem är ju idag
slutar ju begå brott. Om jag tittar på Harry då, så har han i alla fall inte suttit på kåken så många gånger sen den tiden. Och det är väl bara några få gånger han har hamnat. Så i stort sett har han ju levt ett liv ute i samhället. Och periodvis väldigt bra. Alltså socialt och varit jävligt duktig och framgångsrik. Visst, skillnaderna är stora. Men sen kan man ju inte heller slå det i huvudet på oss som är aktiva då. Alltså, det vi gjorde var en stor insats och ett engagemang som var äkta. Men en rätt kan aldrig exaktivt vara en skyldighet. Vi har rätt att arbeta. Harry Mjäkalina är idag ålderspensionär och bor i en enkel funkistvåa med fru och katt i en förort i Stockholm. Han tittar på det reportage som Sveriges Television sände för nästan exakt 40 år sedan. Och där han framträder som en ledargestalt för hela fångkollektivet. Alla tyckte att den här strejken på Österåker, när vi drev igenom de här kraven som jag pratar om lite nu, var bra grejer. Och på gott och ont så gav det mig en identitet i fängelsesamhället. Jag blev en betydelsefull person bland fångarna. Och vad var gott i det då? Jag blev glad helt enkelt. Och stolt över mig själv. Jag tyckte att jag hade gjort någonting bra. Det är Harrys fru, Ann, som ringer. Ja. Jag ska bara titta på en liten film här. Sen kommer jag. Ja, en film. Ja, om mig. En intervju med mig. För 40 år sedan. Skulle se vad snygg jag var då. Puss, kram. Hej då. Svart jag är, fötter, händer, spår. Om människor litar på en så tycker man ju att man är ganska bra, eller hur? Och det är väl det som är självförtroende. Man tror ju mera på sig själv om man har gjort någonting som man tycker är bra än om man har gjort någonting riktigt pissigt. En smyger sig undan på promenadgården. Alla de övriga står där som en. Fången har vaknat, han sover ej mer. Av friheten syns redan en strimma. Du har hört P3 dokumentär om fångupproret 1970. Exekutiv producent var Amanda Rydman, tekniker Fredrik Nilsson och jag som gjort programmet heter Emma Janke. Det här var en Klippan-produktion för Sveriges Radio.